Oj, klockan 14.38, det är söndag den 20 oktober 2024. Jag har skrivit till min fru, vi har mässat varandra på plockunden här. Jag ska klippa lite till sen innan jag är klar med det mesta. Men jag bryr mig inte om att köra med på plattorna idag. Jag håller på rätt så mycket ändå nu så det får räcka. Så de här plattorna inte kört i. Det här ska jag försöka få med mig också att slänga till containern. Det här har jag filmat när jag såg den ner. Och man är alltid rolig, vad ska man rädda sig? De har alltid klippt så mycket. Så jag tänkte, någon ser om det där. De tyckte det var jättefint, så var det kul. Jag tyckte också det. Det var jättebra det. Där kan man ju sopa rent under sig också, det får se om jag gör det rent. Oj, det finns en container här borta. Det är ganska stort område som ska städas. Städa igår, hälften och hälften idag. Idag visar vi städa. Och sen en annan container som vi slänger i, den är här. Ska se om man ser den lite grann, jag tror det var. Den är en bra bit bort. Gröna där borta, det är container. Man får från det hållet komma in, där baksidan. Där är öppet. Och den kommer förmodligen ta sport imorgon, så att försöka få bort så mycket som möjligt idag. Majla jobbar i 8-21, så att annars hade hon hjälpt till, sa hon, med vissa grejer då. Men det går inte, hon jobbar då. Men det går bra det här. Oj, man blir andfådd. Men det känns nyttigt också att röra på sig. Ska jag få stoppa i det här, så jag ska gå till containern. Sen har Gejda in ska slängas och det här som han visade nyss. Jag skulle bara filma att jag inte gjorde rent plattna idag. Det var inte så ett länge sedan jag gjorde det om heller, men det får bli någon annan dag helt enkelt. Den rosen klippte jag bort ganska mycket på. Fick klippa lite till sen när jag plockade upp, stack ut grenar här i gången. Som har växt utanför här växt, hade det växt. Finns det till med. Och där har ju växt inifrån och ut, men det fanns det. Se om man ser någonting. Man ska visa det och se om man inte. Här. Så växt. Ja, det växt. För det har växt. Här också något. Jag tar med och slänga sig. Hej då.